Lektion 1. Utforska nya städer. Jag skulle gärna vilja besöka en stad vi inte har varit i förut. Det låter spännande. Vilken stad funderar du på? Jag har hört mycket gott om Barcelona. Arkitekturen är fantastisk. Barcelona skulle vara fantastiskt. Gaudís byggnader är hisnande. Precis. Jag längtar tills jag får se La Sagrada Familia i verkligheten. Det är definitivt ett måste att se. Hur är det med maten där? Jag har hört att tapaserna är utsökta. Vi skulle kunna prova så många olika rätter. Ja. Och jag är exalterad över att smaka churros med choklad. De låter läckra. Vi måste lägga till det i vår resplan. Och låt oss inte glömma stränderna. Att koppla av vid havet vore perfekt. Absolut. Lite sol och sand skulle förhöja upplevelsen. Hur länge tycker du att vi ska stanna? Jag skulle säga minst en vecka, för att utforska allting noggrant. Det låter rimligt. Kanske kan vi ta dagsutflykter till närliggande städer. Bra idé. Girona och Tarragona ligger i närheten och är värda ett besök. Jag skulle gärna vilja se historiska platser och charmiga gator. Dessutom kan vi fördjupa oss i den lokala kulturen. Ja. En rundvandring kan hjälpa oss att upptäcka dolda pärlor. Absolut. Jag känner redan spänningen. Jag med. Att planera resor är nästan lika roligt som att ta dem. Borde vi börja undersöka boenden? Ja. Låt oss hitta några charmiga ställen att bo på. Jag hoppas att vi kan hitta något med utsikt. En takterrass skulle vara underbar för att titta på solnedgången. Här är vårt spännande äventyr i Barcelona. Lektion 2. Naturens underverk. Jag är verkligen imponerad av fallens skönhet och storhet. Jag håller helt med. De är helt fantastiska. Sättet som vattnet forsar ner är fascinerande. Det känns som en scen ur en film, eller hur? Ja. Jag är överväldigad av förundran. Naturens kraft är häpnadsväckande. Den sätter saker i perspektiv. Det gör det verkligen. Jag känner mig så liten när jag står här. Men på ett bra sätt. Det får en att uppskatta världen omkring sig. Precis. Har du någonsin sett något liknande förut? Nej, det här är första gången jag bevittnar ett så magnifikt vattenfall. Samma här. Jag hade inte förväntat mig att det skulle vara så här imponerande. Mistsprayen ger en magisk touch. Jag älskar hur den känns på min hud. Ja. Det är uppfriskande, särskilt på en varm dag. Borde vi ta några bilder för att minnas detta ögonblick? Absolut. Låt oss fånga skönheten medan vi kan. Jag vill ta ett foto med vattenfallen i bakgrunden. Bra idé. Jag kan hjälpa dig att ta den bilden. Tack.
Och så borde du hoppa in och ta några bilder också. Jag ska inta min bästa pås framför vattenfallen. Jag längtar efter att se det. Hoppas du inte blir för blöt. Bara en liten skvätt är värd det för den perfekta bilden. Här är det dags att skapa minnen tillsammans på denna otroliga plats. Ja. Jag är så glad att vi kom hit. Det är verkligen oförglömligt. Låt oss njuta av varje ögonblick och utforska mer. Absolut. Det finns så mycket mer vackert att upptäcka. Lektion 3. Texas ekonomi. Har du funderat på intäkterna från tillverkning och turism här i Texas? Ja. Texas har en så diversifierad ekonomi. Siffrorna är ganska imponerande. Absolut. Tillverkningsindustrin bidrar avsevärt, särskilt inom teknik och energi. Och turismen bidrar också med ett rejält uppsving, eller hur? Det gör det verkligen. Texas färgstarka historia lockar miljontals besökare varje år. Ja. Från Alamo till den pulserande kulturen i städer som Austin finns det så mycket att utforska. Den variationen gör Texas till ett unikt resmål för turister. Jag älskar hur historia flätas samman med moderna sevärdheter. Ja. Det ger besökarna en känsla av koppling till det förflutna. Har du besökt många historiska platser här? Det har jag. Var och en berättar en fascinerande historia om Texas resa. Jag tycker det är intressant hur mångsidiga influenserna på Texas kultur är. Ja. Mexikanska, indianska och västerländska influenser skapar en rik väv. Och matscenen är ett perfekt exempel på den blandningen. Precis. Tex-Mex mat är en av mina favoriter. Min med. Smakerna är så livfulla och autentiska. Vi borde utforska fler lokala restauranger under vår nästa utflykt. Definitivt. Varje ställe har sin egen unika tolkning av traditionella rätter. Låt oss inte glömma festivalerna. De firar Texas kultur på ett vackert sätt. Sant. Evenemang som San Antonio Fiesta visar upp Texas anda och mångfald. Allt detta är avgörande för statens ekonomi och för att stödja lokala företag. Det är det verkligen. Det är fantastiskt hur sammankopplat allting är. Här är ett sätt att uppskatta Texas färgstarka historia och dess bidrag. Lektion 4. Planera ett sightseeing-äventyr. Har du bestämt dig för vart du ska åka på sightseeing imorgon? Jag funderar på att besöka konstmuseet. Jag har hört att utställningarna är fängslande. Det låter fantastiskt. Konstmuseer erbjuder ofta sådana rika upplevelser. Ja. Dessutom tycker jag om att utforska olika konststilar och perioder. Vilken tid tycker du att vi ska gå? Jag tror att det öppnar klockan 10. Det borde ge oss gott om tid. Perfekt. Ska vi äta frukost först? Absolut.
En bra frukost håller oss piggare för dagen. Jag känner till ett jättebra café i närheten som serverar läckra pannkakor. Pannkakor låter ljuvligt. Låt oss göra det till vår frukostplats. Efter frukost kan vi promenera till museet. Det är inte allt för långt. Det ska bli underbart. En trevlig promenad hjälper oss att smälta vår måltid. Vill du ta med våra kameror för några foton? Absolut. Jag vill fånga den vackra konsten och våra äventyr. Jag kan knappt vänta med att se vad vi upptäcker tillsammans. Jag inte heller. Konst har ett sätt att väcka samtal och idéer. Precis. Vi kan diskutera våra perspektiv på vad vi ser. Jag hoppas att de har några interaktiva utställningar. De är alltid roliga. Det vore en bonus. Det gör besöket mer engagerande. Ja. Lärande ska alltid vara roligt. Ska vi kolla om det finns några speciella evenemang på museet? Bra idé. En föreläsning eller guidad tur skulle kunna förhöja vårt besök. Jag ska titta på det medan vi smuttar på våra drinkar. Fantastiskt. Här är en dag fylld med konst och inspiration. Skål för det. Låt oss få ut det mesta av vårt sightseeing-äventyr. Lektion 5. Kreativ hållbarhet. Det är fantastiskt. Titta på dessa vackra väskor gjorda av återvunnen plast. Jag håller med. Det är ett smart sätt att minska avfall och främja kreativitet. De är både snygga och miljövänliga. Precis. Jag älskar hur kreativitet kan förvandla avfall till något användbart. Har du sett de där smyckena gjorda av gamla nycklar? Ja. De är så unika och smarta. Jag kanske köper ett par. Bra val. Jag uppskattar hur de förvandlar vardagsföremål till konst. Det är inspirerande, eller hur? Vi kan alla bidra till hållbarhet. Absolut. Det uppmuntrar oss att tänka utanför ramarna. Jag borde försöka skapa lite pussel hemma. Det låter som en fantastisk idé. Har du några specifika projekt i åtanke? Kanske jag skulle kunna göra underlägg av gamla vinkorkar. Det skulle vara perfekt. De är funktionella och ger en personlig touch. Precis. Dessutom vore det ett roligt sätt att återvinna. Borde vi anmäla oss till en workshop här? Ja. Jag skulle gärna vilja lära mig mer om miljövänliga hantverksmetoder. Det kan vara ett fantastiskt sätt att spendera tid tillsammans och vara produktiva. Jag håller helt med. Dessutom kan vi ta med oss hem våra skapelser. Här gäller det att vara kreativ samtidigt som man hjälper planeten. Skål för det. Låt oss göra en positiv skillnad tillsammans. Låt oss fortsätta utforska mässan för mer inspiration. Lektion 6. Att skapa ett nytt hem. Det är mycket arbete, men jag tror att det kommer att vara värt det i slutändan. Jag håller helt med. Att flytta kan vara utmattande men också väldigt givande.
Ja. Jag hoppas att mitt nya ställe snart känns som hemma. Jag är säker på att det kommer att göra det. Du har ett fantastiskt öga för inredning. Tack. Jag planerar att lägga till personliga detaljer för att göra det mysigt. Det är nyckeln. Personliga tillhörigheter gör verkligen att ett utrymme känns välkomnande. Jag vill också anlägga en liten trädgård på min balkong. Det låter underbart. Växter ger liv och färg till vilket utrymme som helst. Jag har redan plockat ut lite örter och blommor. Perfekt. Färska örter kommer att vara så användbara i köket. Precis. Jag kan redan föreställa mig att laga mat med min egen basilika och timjan. Har du några möbler monterade än? En soffa och ett matbord, men jag behöver fortfarande några finjusteringar. Vad sägs om en bekväm fåtölj att läsa? Det är en fantastisk idé. Jag behöver definitivt en läshörna. Och lite konstverk att hänga på väggarna skulle vara fint. Ja. Jag vill välja plagg som speglar min personlighet. Du bör besöka lokala gallerier eller hantverksmässor för unika fynd. Bra förslag. Att stödja lokala konstnärer är alltid en glädje. Planerar du en inflyttningsfest? Jag skulle gärna vilja. Att dela utrymmet med vänner är viktigt för mig. Låt mig veta när. Jag hjälper gärna till att organisera det. Tack. Det ska bli kul att fira detta nya kapitel tillsammans. Här är vad som händer för att få ditt nya hem att kännas som ett vackert hem. Skål för det. Jag ser fram emot alla minnen som kommer. Lektion 7. Navigera förändring. Det är tydligt att samhället och marknaden har blivit mer dynamiska och konkurrensutsatta. Jag håller helt med. Förändringstakten är häpnadsväckande. Ja. Företag måste ständigt anpassa sig för att förbli relevanta. Det kan vara ganska överväldigande, men det öppnar också upp många möjligheter. Precis. Kreativitet och innovation är viktigare än någonsin. Har du märkt hur konsumentpreferenser förändras snabbt? Ja. Trender förändras på ett ögonblick. Företag måste vara flexibla. Det är fascinerande hur sociala medier påverkar vad folk köper. Absolut. Marknadsföringen har utvecklats drastiskt de senaste åren. Det handlar inte längre bara om reklam. Det handlar om engagemang. Och att bygga genuina relationer med kunder är avgörande. Jag tror att det främjar lojalitet och förtroende för ett varumärke. Tycker du att företag borde investera mer i hållbara metoder? Ja. Dagens konsumenter föredrar ofta miljömedvetna företag. Det är sant. Hållbarhet kan vara ett starkt försäljningsargument. Det är imponerande hur vissa varumärken framgångsrikt integrerar dessa värderingar. Precis. Det återspeglar deras engagemang för samhället och planeten. Bör vi fundera över hur denna dynamik påverkar våra egna projekt? Absolut. Vi måste vara medvetna om trender för att positionera oss väl. Låt oss också fokusera på att ge verkligt värde till vår publik.
Håller med. Engagerande innehåll fångar alltid uppmärksamhet. Här gäller det att blomstra på en konkurrensutsatt marknad med kreativitet. Skål för det. Låt oss omfamna förändringarna och skapa innovation tillsammans. Lektion 8. Matinköpsäventyr. Jag knuffar vagnen runt hela butiken för att samla ihop allt på min lista. Det låter som en rejäl uppgift. Är vagnen tung? Den är stor, men jag klarar den. Men när jag är klar känns det som att jag har avslutat ett träningspass. Ha. Att handla mat kan verkligen vara en form av träning. Absolut. Jag borde lägga till det i min träningsrutin. Det kan du lika gärna. Att bränna kalorier när du handlar är effektivt. Ja. Och jag försöker att röra på mig snabbt för att undvika helgrusningen. Smart tänkt. Butiken kan bli ganska trång. Jag navigerar gångarna som en racerförare. Fart och precision. Jag älskar den bilden. Du borde använda en racinghjälm nästa gång. Nu skulle det bli lite intressanta bilder. Det skulle det. Men du skulle vinna det inofficiella mästerskapet i matinköp. Jag uppskattar ditt stöd i mina ambitioner att satsa på mat. När som helst. Vilka saker står på din lista idag? Bara det nödvändigaste. Färsk frukt, grönsaker och lite snacks. Snacks är livsnödvändiga. Vilken sort funderar du på? Jag slits mellan chips och torkad frukt. Varför inte båda? En bra balans fungerar alltid. Det är ett frestande förslag. Jag kanske bara njuter av det. Unna dig själv lite skoj. Du förtjänar lite skoj i din varukorg. Sant. En komplett shoppingupplevelse är avgörande. Ska jag hjälpa dig med de tunga sakerna? Det skulle vara fantastiskt. Tack. Inga problem. Låt oss besegra detta mataffärsäventyr tillsammans. Här är för att göra våra shoppingturer trevliga och effektiva. Lektion 9. Kulinariska äventyr. Mat gör verkligen en bra dag, eller hur? Absolut. Jag är glad att vi gör det här tillsammans. Det gör det ännu roligare. Ja. Att dela läckra måltider förhöjer upplevelsen. Vad ska vi prova först? Det finns så många frestande alternativ. Jag fick syn på ett stånd som erbjöd gourmetakos. De såg oemotståndliga ut. Tacos låter fantastiska. De är alltid en publikfavorit. Låt oss ställa oss i kö och köpa några olika sorter. Bra idé. Vi kan dela och prova en mängd olika. Jag älskar hur äventyrliga vi kan vara med mat. Ja. Att prova nya smaker är en del av det roliga med matfestival. Jag undrar vilka andra läckra rätter vi kommer att upptäcka. Ska vi hålla utkik efter desserter också? Ja. En matfestival är inte komplett utan något sött.
Kanske några färska churros eller den där chokladfontänen jag såg. Och det låter himmelskt. Jag skulle absolut kunna köpa churros. Låt oss se till att lämna plats för efterrätt efter våra tacos. Jag ska absolut försöka. Det kommer att vara värt det. En dag fylld med mat och skratt är en väl använd dag. Precis. Jag uppskattar stunder som dessa. Och det är ett utmärkt sätt att utforska olika kulturer genom matlagning. Definitivt. Mat för människor samman på bästa sätt. Här är en dag fylld med kulinariska läckerheter. Skål för det, och för vårt härliga äventyr framför oss. Lektion 10. Begreppet frihet. Kan du föreställa dig om vi kunde skapa ett fritt samhälle var som helst på jorden? Det skulle vara revolutionerande. Möjligheterna är oändliga. Det är dock en komplex fråga. Det finns så många faktorer att ta hänsyn till. Absolut. Det handlar inte bara om att uppnå frihet. Det handlar om att behålla den. Håller med. Och det handlar inte om att låta mig, av alla människor, argumentera för ett specifikt system. Varför är det så? Du har giltiga poänger om styrkorna hos olika system. Jag uppskattar ditt förtroende. Men jag känner att jag skulle vara i underläge. Underskatta inte dina tankar. Varje röst spelar roll i dessa diskussioner. Sant. Jag antar att det är viktigt att underlätta en öppen dialog. Ja. Att engagera sig i olika perspektiv kan leda till rikare lösningar. Jag håller med. Samhällen utvecklas genom samtal och debatter. Att lyssna på varandra främjar också förståelse och samarbete. Och det gör att vi kan hitta en gemensam grund, även om vi inte är överens. Absolut. Kanske är det essensen av ett fritt samhälle, öppna sinnen. Det gillar jag. Ett samhälle som uppmuntrar utforskande av idéer kan blomstra. Precis. Och att anpassa sig till nya koncept är avgörande för framsteg. Borde vi fundera på hur vi kan sprida dessa idéer i vårt samhälle? Utmärkt förslag. Att organisera lokala diskussioner kan väcka intresse. Ja. Vi kan bjuda in talare och uppmuntra till deltagande. Här är för att främja dialog om frihet och samarbete. Skål för det. Låt oss inspirera andra att engagera sig i dessa viktiga ämnen. Lektion 11. Att hitta glädje i vardagen. Det handlar väl om att hitta lyckan i vardagen. Absolut. De små ögonblicken kan ge oss så mycket glädje. Jag finner glädje i enkla saker, som att se molnen driva förbi. Ja. Naturen har ett unikt sätt att lugna våra sinnen. Har du märkt hur skratt kan lysa upp en vardag? Definitivt. Att dela ett skratt förändrar allt. Vad var det sista som fick dig att skratta? Bara igår såg jag en hund som jagade sin svans. Det var jättekul.
Det låter gulligt. Djur har en sådan lekfull anda. De påminner oss om att inte ta livet på för stort allvar. Precis. Ibland behöver vi den där lättsamheten. Jag finner också glädje i matlagning. Det är så roligt att prova nya recept. Matlagning kan vara ett kreativt utlopp. Vad har du provat nyligen? Jag gjorde en utsökt pastarätt med färska grönsaker. Mums. Det låter ljuvligt. Jag kan föreställa mig smakerna. Det blev en succé. Att laga mat till vänner gör glädjen ännu större. Ja. Att dela mat skapar underbara minnen. Vilka andra små saker gör dig glad? För mig är det att läsa en bra bok en regnig dag. Det är ju lyckligt. Att gå vilse i en berättelse kan vara magiskt. Det är det verkligen. Hur är det med dig? Jag älskar att lyssna på musik medan jag njuter av en kopp te. En perfekt kombination. Musik kan lyfta vårt humör direkt. Ja, just det. Ibland dansar jag till och med runt i köket. Det låter som ett roligt sätt att fira livet. Det är det. Varje litet ögonblick förtjänar att uppskattas. Här är det dags att finna lycka i vardagen. Lektion 12. Demokratins betydelse. Det är spännande att reflektera över hur vi hamnade här och vad vi skickades hit för att göra. Ja, att förstå vårt syfte är avgörande, särskilt när det gäller att förespråka demokrati. Ja, verkligen. Demokratins betydelse kan inte nog betonas. Det stärker medborgarnas ställning och ger alla en röst. Precis. Varje röst bidrar till den demokratiska processen. Jag undrar hur vi effektivt kan uppmuntra fler att delta. Kanske vi skulle kunna börja med att organisera grannskapssamtal. Det låter som en jättebra idé. Att dela information hjälper till att öka medvetenheten. Vi bör också betona vilken inverkan röstning har på vårt samhälle. Ja. Många inser inte hur deras röster påverkar lokala beslut. Jag minns när Tony betonade det i sitt tal. Hans poäng om samhällsansvar resonerade med mig. Absolut. Demokrati bygger på aktivt deltagande från alla medlemmar. På tal om det, vi borde motivera även yngre generationer. Det är avgörande. Att engagera ungdomar kan leda till varaktig förändring. Vi kan överväga att anordna workshops i skolor. Bra idé. Tidig utbildning om demokrati kan väcka intresse. Dessutom kan användningen av sociala medier förstärka våra ansträngningar att nå yngre målgrupper. Ja. Plattformar som Instagram och TikTok skulle kunna vara effektiva. Tänk dig en rolig kampanj som uppmuntrar människor att lära sig om sina rättigheter. Jag älskar den idén. Informativt men engagerande innehåll kan dra till sig uppmärksamhet. Här är ett sätt att främja demokratins värde i vårt samhälle. Skål för det.
Låt oss inspirera andra att agera och bli hörda. Lektion 13. Hantera konflikter. Vi får ofta höra att det värsta vi kan göra är att orsaka konflikter, även i vår tjänst för att göra rätt. Ja, det är ett intressant perspektiv. Det får mig att tänka på hur vi navigerar i svåra situationer. Precis. Ibland kan det leda till meningsskiljaktigheter att stå upp för det som är rätt. Sant. Men är det bättre att tiga för att undvika konflikter? Det är dilemmat, eller hur? Vi vill förespråka det goda utan att skapa spänningar. Jag tror att det finns sätt att uttrycka våra åsikter utan fientlighet. Håller med. Att närma sig samtal med empati kan göra stor skillnad. Ja. Att hitta en gemensam grund kan hjälpa till att minska spänningen. Har du upplevt en situation där du var tvungen att säga ifrån? Ja. Jag var en gång tvungen att ta itu med ett problem på jobbet som andra ignorerade. Hur hanterade du det? Jag tog det lugnt, delade mina bekymmer samtidigt som jag lyssnade på deras tankar. Det låter väldigt diplomatiskt. Det bidrog till att öppna upp en konstruktiv dialog istället för att skapa friktion. Det är imponerande. Det visar att du kan förespråka förändring på ett respektfullt sätt. Ja. Det är viktigt att se till att alla känner sig hörda. Borde vi uppmuntra andra att delta i dialog snarare än tystnad? Definitivt. Det främjar en hälsosammare och mer öppen miljö. Konflikter kan trots allt ibland leda till viktiga lösningar. Precis. Förändring kräver mod, även om det är obekvämt. Här gäller det att förespråka det som är rätt, även mitt i oenigheter. Lektion 14. Stormiga minnen. Bara häromdagen började jag höra saker utanför. Verkligen. Vilken sorts saker? Jag kunde höra vinden tillta och grenarna prassla. Det låter kusligt. Kände du dig nervös? Lite. Sedan blixtrade en stor blixtstrimma över himlen. De där blixtarna kan vara både vackra och skrämmande. Precis. Den lyste upp allting i en bråkdels sekund. Såg du något ovanligt under stormen? Det gjorde jag faktiskt. Jag lade märke till en fågel som kämpade för att hitta skydd. Stackars. Naturen kan vara så hård under stormar. Ja. Jag ville hjälpa till, men det var för riskabelt att gå ut. Det är förståeligt. Säkerhet måste komma först. Sant. Jag kom ihåg min barndomsrädsla för åska. Jag hade samma rädsla. Jag gömde mig under filtarna. Jag med. Jag väntade på att det skulle gå över och hoppades på solsken efteråt. Det är konstigt hur vi var rädda för stormar på den tiden. Nu uppskattar jag deras kraft och skönhet. Ja. Det är något majestätiskt med naturens raseri. Och doften av regn efteråt är helt enkelt ljuvlig.
Åh, jag älskar den doften. Den känns uppfriskande. Här är det att njuta av spänningen i stormar, förr och nu. Lektion 15. Engagerande samtal. Ska jag ställa mina egna frågor under workshopen? Absolut. Det visar intresse och engagemang. Jag oroar mig för att jag ska avbryta någon eller ta för mycket tid. Det är ett vanligt problem, men bidrag uppmuntras. Sant. Att ställa frågor kan förbättra diskussionen för alla. Ja. Det kan leda till värdefulla insikter och djupare förståelse. Vilken typ av frågor tycker du är mest effektiva? Öppna frågor ger ofta mer engagerande svar. Det låter rimligt. De uppmanar andra att dela sina tankar fullt ut. Precis. Till exempel, istället för att fråga, gillade du det här ämnet? Du kan fråga, vad tyckte du var mest intressant med det här ämnet? Perfekt. Det möjliggör ett fylligare samtal. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke inför framtida diskussioner. Och glöm inte att lyssna aktivt på svaren. Just det. God kommunikation är en tvåvägsgata. Att lyssna visar respekt för andras åsikter. Det är så sant. Det uppmuntrar till öppen dialog. Och det hjälper till att bygga starkare band med människor. Jag känner mig mycket mer säker på att delta nu. Det gläder mig att höra. Vi borde stötta varandra i att ställa frågor. Ja. Låt oss sätta som mål att delta i fler diskussioner tillsammans. Här gäller det att främja nyfikenhet och meningsfulla samtal. Skål för det. Låt oss fortsätta lära oss och växa.